jaha, är det dags att ta tag i det här kanske? Den här bakaxeln är ju bra att ha liksom, så att det, jag borde ju försöka sätta tillbaka. Jag tror planen just nu är att försöka trycka tillbaka den jäveln ungefär dit den var. Punkta fast den och sen i princip plåta in allting runt om så gott det går, så att den förhoppningsvis sitter kvar nästa gång. Utöver det så har vi även lite kik på kylsystemet vi ska göra. Vi måste se över behållaren, för jag har misstankar om att den är lite för liten. Så vi ska se om vi ska mäta den, kolla och sen eventuellt byta ut den. Det är ingen större problem. Sen skulle jag även vilja byta ut kylfläkten jag har till... får se det sen. Ett steg i taget, bakaxeln först, känns lite viktigare. Ja, precis som vanligt så blir allting större problem än vad det var från början. Om vi tar en titt på de här. Eller jag försöker i alla fall. Det är lite tajt här. Jag vet inte hur bra det syns, men inte nog med att man sletes lös i bakkant. Så har man även tryckt, speciellt den här sidan, behöver intryckt ganska kraftigt så här, upp in i barken. Min plan från början om att typ räta ut den och sen plåta in den. Jag vet inte hur jag ska göra det för att det ska bli bra. Så just nu lutar det som att jag måste kapa bort hela fästet och en bit av barken. Räta ut den, plåta igen den och sen förstärka den och sen sätta tillbaka fästet. Vilket... Det gick ifrån ett endagsprojekt till ett flerdagsprojekt. Men förstärkningen till det här, det blir ju bra i alla fall. Den verkar sitta fortfarande. Så man får vara nöjd med det då, antar jag. Jag ser tyvärr ingen annan speciellt bra lösning förutom att bara bryta bort hela den här och sen bara räta ut eller plana ut barken igen, plåta in den mera. Det var liksom så som jag ville göra ifrån med förstärkningarna, plåta hela barkarna så man fördelar kraften mera och sen sätta tillbaka fästet eller bygga ett nytt fäste förmodligen. Jag har aldrig varit riktigt nöjd med de här fästena ändå, men inte bra. Liten update då. Det kanske är väl lika bra. Så alltså senast då var när jag slet loss gamla fästena ifrån karossen. Jag har lagt igen hålen. Nej, men vi plåtade över alltihopa med 3 mm plåt. Så nu jävlar, ifall jag slit loss 3 mm plåt från karossen då har jag större problem. Så att men nu har jag försökt passa in allting som det satt igen, vilket var fan inte det lättaste. När jag gjorde det första gången, då hade jag inte fjädrarna här. Mm. Så det fanns ju ingenting som streta emot liksom, utan det var ju bara för att det fanns ju ingenting att gå efter då, så det var ju bara liksom häfta ändå. Men nu när saker faktiskt typ sitter där de ska sitta, då måste man ju fan anpassa sig och det blir jävligt jobbigt. Det var ett spännband. Ja, det blev en jävla knepig historia för att få vinklarna att typ stämma, men jag menar, som sagt, stagen är ställbar utav en anledning, så att det behöver bara vara typ i närheten och sen kan man finjustera. Om man vill. Tänker vi gör det? Nej. Nej, så nu måste jag bygga nya fästen till, för de andra fästena är ju... går ju lite oanvändbara, så att får vi bygga
Är det så jävla tunnplåt? Mm, men bilplåt är bara så jävla tunn typ. Ja. Du får annat inte höll. Ja, men jag tror problemet med det här fästet är att den bara satt i hörnet och sen hade bara en sån här som stötta liksom. Egentligen skulle jag plåta in det från början och dra ut det på mer area än vad det var. Men jag trodde inte att det skulle vara så mycket kraft i de där. Så att, jag trodde att mest av kraften skulle vara i länkarmsfästet. Men det fick jag. Tydligen inte. Nej. Men då har man lärt sig det. Åh nej, jag har ingen batteri. Så vi får ta en snabb till. Undra om det syns någonting. Nej. Alltså målet är svart nu så syns det verkligen ingenting. Men så här blev det i slutändan i alla fall. Så nu har vi, istället för förra gången när vi fäste dem i hörnen här med dubbla, så det funkade uppenbarligen inte bra. Så nu gjorde vi den här så här på vardera sidan. Och sen är det ett stag emellan nu för att hålla ihop dem. Och sen är det en för att liksom, för att inte ska tippa fram och tillbaka, så går det ner och anknyter till länkarmsfästet också. Så inte nog med att vi delar upp kraften på båda sidor, så delar vi ut det framåt också, och länkarmsfästet får också lite extra stöd. Så att, funkar inte det här, ja då vet jag inte vad jag ska hitta på, men det är bara att prova. I värsta fall ramlar man bort igen. BMW bakvagn, camber. Tänker inte sätta dit en BMW bakvagn. Vadå då? Det är så jävla mycket jobb. Du ser bara, det är inte värt. Du måste bygga om allting igen, det är inte värt. Då skrotar jag bilen. Gör det. Någonting annat vi har gjort är att kolla över kylsystemet igen. Så vi hade problem med dels att han blev lite varm hela tiden, och att ett mystiskt fenomen där han tryck ur sig kylvätska ur expansionskärlet trots att den inte var överhettad. Jag fick lära mig någonting nytt. Tydligen ska expansionskärlet vara minst typ 8,5% av volymen i hela systemet, vilket original 360 expansionskärl är definitivt inte så stort tydligen. Vi gjorde tester och den är typ en halv liter innan den är på maxsträcket, vilket det saknas typ hälften för att det ska duga till. Så jag hade expansionskärl från en utav mina kupéer över, smackade dit den. Den håller typ dubbelt så mycket, så att fästet passar inte riktigt längre, men jag menar, vad ska man göra? Vi provar så här och ser ifall det funkar. Så det är förhoppningsvis löst. Någonting annat som förhoppningsvis är löst är värmeproblemen. Förut hade jag en sån här kodracing slash biltema slash sån här jävla universal fläkt. Så att det här är faktiskt fläkt, hela fläktenheten med kåpan ifrån en utav 9-5-erna som motorn kommer ifrån. Den passar ganska bra, den är typ en centimeter för bred eller något sån här. Och sen är det jäkligt tight här. Det går knappt att få in händerna här emellan längre, men ja, släng inte ta i. Så dubbla sådana med relär och grejer, så att ja, det är väl lite stökigt just nu, men det är väl någonting vi får testa först och sen kollar vi, ifall det funkar får vi snygga till det. Tyvärr blev vi, för att oljekylaren tvungen att flytta, så den är typ lite awkward placerad just nu, men det är samma sak där. Vi bara flyttar den för stunden, funkar det så får vi, jag vet, förlänga slangarna, sätta den i fronten eller här framför eller något sånt där, men ja, vi tar det sen. Thank you.
är överallt med de här däcken. Eller jag tror, det låter nästan inte ens som däcken, det låter mer metalliskt, men... Jag får se vad det är. Tempen är kung i alla fall. De här förbannade... Du är så duktig. Vänta. Vänta. Har du den här? Sådär. Är du... Vänta, jag måste kolla att... Jag måste kolla att han är inställd. Är du på rätta? Nej, det är han inte. Man hörde dig runt banan. Ja, Micke, när du small däck här, då var däckresen i samma höjd som oss och vi stod i tornet. Så alla ligger i depån. Då regnade depån. Jag hörde, så fort jag slängde den där, då small där och sen då på tillbaka vägen, då var det bara okej. Okay. En sak kan jag säga, att de här däcken, de är för stora, de tar i överallt. Jag sa när vi var gratis, ska vi inte höja någonstans? Ja, hade du tackat mig. Jag tappade däckplåten. Ja, starka ord. Starka ord. Kan du bara ta bort det? Regnplåten? Ja, ta jävla. Vad ska jag ha den? Jag vet faktiskt. Den här kylningen funkar kung nu. När jag slog runt där och där och där, 80 grader. Ja, hela med huvudstängd. Med huvudstängd. Det är... Det går inte att överäta nu. Ja, det går. Ja. Vart är knasken nu? Dagen är väl inte slut än, men... Är det varma jullåta? Är det någon däck att dela på så det blir bredare just där? För det ser ut som att det sticker längre ut precis exakt bara där. Ja. Det var inte rakt längre. Det här vill inte jag vara inne i resten av. Jag tycker vi släpper luften nu där då. Satan. Ge mig ett nöt! Du får dem här. Men de här. Det här är ju dåligt. De här är inte regumerade och de höll ändå inget längre. Det kan ju bero på att om du slår runt och håller typ trean stum på snurran och varv och så blir du... Vet du, det såg ut som om du var arg. Jo. Tim sa det, nu jävlar han arg. Är det gänghund? Nej, men det är gummi i gängerna. Utan det är bra. Ja, någonting är det i dem i alla fall, för den här vill skit inte... Skit den här, du behöver bara fyra i den där. Men kolla, jag är en hackerman, jag tar den här. Ah! Ja, nu får jag passa den där då vinner du. Ja! Okej. Okay. Men väl, då kan vi... Det vi kan säga att bakaxeln sitter fortfarande fast i alla fall. Men... Den är bra. Tack. Hej allihopa. Vi hade ju... Våra nya fina fästen här. De sitter ju fortfarande kvar, de är ju skitbra, men...
Jag hade inte dragit åt. Jag hade inte dragit åt det här staget. Så det klunkade som fan. Jag vet inte, det kanske hördes på GoPron. Jag vet inte, men klunkade som fan. Och sen har vi på grund av det, då är vi bakom varken lös. Då har vi, självjusterat det här vårt nya fina stag här. Så att levde om lite grann, men har jag. Anledningen till varför bilen inte går ner i temp, det är för att det inte finns någonting som kan gå ner i temp. För jag har skötlöst kylaslangen, så att då det är klart. Då blir det varmt. Ja, hur lång gick han till 100? Ja, han fastnade på typ... Vart har du temp? Där. På slangen? Ja. Vart ska jag ha han då? Motorn är nog bra mycket varmare. Eller vad? Ja, vad? Nu är han väl... Smält. Ja, det finns ingen topplås på axeln. Förmodligen allt. Han är slutbil. Det är bara att slänga. Det märks. Jag köper han på tuss. Jaha. Vänta, nu är jag undra. Två. Tre. Ja, fem. Jag går inte över 10. Nu behöver jag en liten skruvmejsel så jag kan trä över slangen. Det har vi inte. Ja, han behöver någonting lite. Typ en... Någonting. Ja, det är liksom jävla... Stäng av den där jäveln nu. Varför då? Jaha. Vi provar väl igen då. Lös kylaslangen. Så att jag hoppas att vi inte har smält halva toppen nu eller en toppbackning eller någonting. Det vore ju drygt. Jag menar, vad ska man göra det då? Det är bara att prova att fortsätta köra. Det är, går det sönder så går det sönder liksom. Man kan inte rädda någonting som har hänt, så att alla värden ser fortfarande okej ut, så att det är bara. Thank you.
vill. Jag tänkte komma och rasa här med er. Är det okej eller? Det går jättebra. Jag tror jag sköter kylslangen igen. Jajamän. Nej, men det låter roligare än mitt problem, så jag hänger här med er istället. Då tar de inte kameran med sig. Åh, kikligen service. Ja, men det är inte mitt. Alltså, tempen var kung och sen bara rör flög därifrån. Jag hörde hur han slog under bilen typ. Ja. Nej, men du, växla kanske. Jaha. Det är bara bonknut här. Nej. Ska vi ta en till lina där då eller? Jag kör handen. Vad hände där då? Jag vet inte, han svängde av och... Ja, det ryker. Oj, oj, oj. Det blir en fjärde. Hur många lina har vi? Nej, snabbt. Vad kofångar alltihopa. Hej då grabbar. Men det är färdigt kört för mig då. Det känns som att det går bara liksom det går bara bakåt här. Nu släppte han på andra sidan. Ja. Jag undrar varför. Tempen, allting var kung tills jag kom och sen släppte precis när jag släppte av för att räta ut. Det är inte så. Du hade målat rören hela vägen ut eller? Alltså det var det som small och inte. Men det var ju de har inte haft färg på sig på. Jag tänkte att det inte är så att färgen började liksom bara med tiden blev mjukare och mjukare över varv. Du skulle ha tagit svett och bara gjort CP massa här. Ja, men man kan ju också undra sig varför jag har till med tryckersystemet på skjuta lös. Det har liksom inte hänt innan. Topplåsback. Ja, men då borde då borde han gå stekhet. Ja. Han behöver inte bli varm, han kan bara bygga till. Det är bara det här lilla skiten som är uppe i locket som vanligt. Det är jättelocket. Ja, men det är standard. Ja. Det har alltid haft den här. Så att jag vet inte vad jag ska... Vart är det någon skillnad med de andra däckarna? Ska jag ett komprov? Ja! Ska du inte köra honom idag? Nej. Eller ska du hitta slangen och köra igen? Han börjar baknälla ner för där också. Nej, han börjar den där uppe. Men han gör, ja, men... Han gör det när man har kört ett tag. Alltså? Han hade annat gjort. Ja, men alltså, det luktar alltid så här första varvet, så det brinner inte. Det brukar vara så här första varvet. Det brinner faktiskt! Ja. Ska jag hämta vagn eller ska du hämta vagn? Du kan få bära. Wow. Vilken grafik! Grafik? Upplösning? Ja. Jag glär mig. Ja, det här är en, det här är ett objektiv, ja. Inte en lins. Ja, men ett linsskydd på objektivet. Ja. Ja. Nöjd med dagen? Nej. Här har du felet. Kolla, det står på två ställen. Bakvagn sitter ju kvar. Ja, typ. Så att, men vi fick dra åt den. Vi fick dra åt den för att jag hade inte dragit åt den. Men och sen, kardan eller bakaxeln rör sig fortfarande för mycket uppåt. Så han slår i den där stagen vi gjorde. Som du svetsade dit. Ja, men du fräste ur den? Ja, jag fräste ur, men tydligen inte tillräckligt. För han tar fortfarande i. Det låter förskräckligt, men ja. Det gick ju kung att köra och tempen var perfekt från början. Och sen då började jag skjuta kylarslangar höger och vänster. Så att ja, samma slang på båda sidor, olika gånger. Ja, det är faktiskt samma slang på båda sidor, olika gånger. Och de är inte valsade i något hörn. Nej, byt en hel slang bara. Vi ska göra ett kontroll när vi kommer hem för att vara säker, tror jag. På en gång? Det är kul. Ja, vi har en läsare. Manometer. Ja. Vad gör du, Micke? Okej. Vad har du för komp? Den är förmodligen lite varm fortfarande kanske. 15 var det? 14 och halvt? 14, ja strax över 14. Du ska inte säga någonting för du hade 17. Ja. Ja, men han hade 6 när olja försvann. Ja. Nej, fan. Men det behöver inte vara rätt, det behöver bara vara jämnt. Ja. Då gissar vi på 7 då. Vi vill se till så att vi inte skjuter kylslangar. Vad var det då? 14.
Inte över 10 turbomotor. Skjuter kylslangar för att vi har tryck i kylsystemet på grund av dålig toppackning. Ja. Ja. Gud, ska du startmotor mini? Du kommer ju köra startmotor mini 35 000 mil bara för jag kom prov. Det där var 12, eller hur? Det där för arg. Nej, det var Men... Men min toppackning är hel i alla fall. Det var byta till en slang där du köra. Ja, det var byta till en slang där. Det finns en här jag hämtar. Nej. Ah, ja. Ja, men då tänker jag bara anta att min kylning funkar kung och vi skjuter av slangen på kylen hela tiden för att... För att det bara är så. För att det bara är så. För mycket power. För mycket power i vattenpumpen.